allihopa och välkomna till en ny video. Och det här är inte vilken video som helst. Vilken video är det? Vad ska vi ska testa Halloween godis. Halloween godis. Och idag har jag två Halloween gäster med mig som ska hjälpa mig och testa godis. Vad heter du? Nilo. Nilo, och vad heter du? Natasha. Natasha. Natasha har ni träffat förut och kanske också Nilo, du har ju varit med några gånger. Ja, förut. Jag har varit som domare i en. Precis. Men om ni är nya på kanalen så får ni jättegärna börja med att trycka på prenumerationsknappen. Så blir ni en del av kanalen. Jag släpper videos här två gånger i veckan och det är tisdagar och fredagar. Ja, ni ska subscriba. Ja, ni ska subscriba. Nej, ni behöver inte, men ni får jättegärna göra det. Ja, för våra skull. Men nu är det så att jag har varit på Lidl och köpt massor med godis. Inte bara på Lidl, men dels på Lidl. Ja, väldigt mycket av det. Väldigt mycket. Som och Natasha är väldigt spänd på de här. Du kan berätta, vad är det här för någonting? Det är chokladstången med figuret på. Mm. Det är som klubbor med choklad. Så vi börjar med de här. Och jag tänker så här, vi ska betygsätta det här till er. Så ni vet om det är värt att åka till Lidl och köpa Halloween-godis. Mm, ja. Varsågoda. Tackar. Får man öppna? Det är en liten förpackning här då. Med en pinne så det är en klubba. Mm. Och på den här, jag vet inte hur bra ni ser, men det är liksom så här figurer. Det står chock och lolly. Halloween chock och lolly. Lolly betyder ju klubba på engelska. Ja. Okej. Okay. Jag ett. Ett, två, tre. Jag var lite snabb. Mm. Det var jättegott. Det smakar som vanlig choklad. Mm. Det smakar som sån här kalenderchoklad. Mm. Smakar ju julkalendern. Ja, det smakar exakt så. Jag tycker de här är jättegoda. Mm. Jag köpte ju dem i påskas med påsktema på. Okej. Okay. Tycker ni att vi ska ge en poäng 1-10 eller bara tummen upp, tummen ner? Tummen upp, tummen ner. Mm. Jag tycker poäng till 10. Såklart tycker ni olika. Då kör vi först. Får en tumme upp eller tummen ner? Tumme upp. Vad får den för poäng då? 10 av 10. 10 av 10. Men jag får en 7 av 10. För mig får en 10 av 10. 8. Nej, men så kan man inte säga. Inte 10 av 8. 8 av 10 menar du? Ja. Okej, okay, det var den. Nu har vi testat de här och jag tänker så här. Först undrar jag, ska ni gå bus eller godis den här Halloween? Ja. Ska ni komma hem till mig och gå bus eller godis? Säkert, säkert. De brukar komma till mig och gå bus eller godis. Då vet jag en idé, vi kan ju ställa här utanför dig. Tycker du? Ja. Ja, det kan vi göra. Jag sparar och äta. Du tycker vi ska spara äta, men jag tror ni kommer få massa godis när ni går, tror du inte? Mm. Jag tänker att de här, de kan vi ställa ifall någon kommer och knackar på hos oss och vill ha godis. Ja. Så vi spar allt som blir över i den här burken. Om inte Nilo hinner nalla alla godisar. Det kanske är bäst att hålla den här på din sida. Det är min. Får inte Nilo, min. Vad vill du testa nu? Du har ju massor att välja på här. This. Ska du visa dem vad det är för något då? Ja, ögonbollar. Eller vad man ögonbollar. Ska säga. Natasha är jättetaggad på de här. Du verkar också rätt taggad ja, på de här. Jag tror. Jag tror inte att de kommer att vara så goda. Jag tror att de kommer vara super. Jag tror att de kommer att smaka slämmigt. Boom. De är jätteläskiga. Ja, det är en kvar. Men, hur öppnar man en sån här? Jag tror man biter på dem. Va? Nej, man måste ju öppna den. Jo, man bet. Det blev så här. Oj. Blev en. Ew. Det ser helt slafsigt ut. Oh. Kolla, alltså det är jättegummigt. Alltså det här känns inte som något man ska stoppa i munnen. Oj, då har jag redan börjat äta. Var det kolla, det är jätteslämmigt. Den bara... Alltså gud, jag vet inte om jag vågar stoppa det här i munnen faktiskt. Det var jättegott, squishy. Ja. Det luktar, alltså jag har inte det efter hela mitt liv. Men man blev i alla fall väldigt, väldigt kladdig. Okej, okay, jag får väl smaka. Var det någonting i? Var det så? Ja, det var någon gojs. Okej, okay, nu ska jag testa det allt. Eller det kommer blod. Och då! Det är blod där i. Och tar upp den? Ja, jag tyckte inte den var så. Jag tyckte den var lite läskig, måste jag säga. Av mig får den här tummen ner. Tummen upp. Och 1-10 då? Eller var 10? Oj! 10. Ja, men jag fick den 2 av 10. Förresten, 100 av 100. 100. 100. Chokladen var också 11 av 10. 11 av 10. Det här är en bra kväll för dig då. Ja. Får jag välja en nu då? Ja. Jag är lite taggad på de här. Halloween
alltså inte marshmallows, men det är mellow cakes. Ja. Det är typ som såna skumbollar. Okej, vi har haft en liten paus här och tvättat händerna för man blev väldigt kladdig av de där ögonen. Men nu ska vi på de här skumbollarna. Ja, vad tror ni? Ja, det är rosa inuti. Jag tror det är skum och det kan jag kan smaka ganska gott. Varsågod. Och det är som så här mums med kex i botten. De är jättemjuka. Mm! Det är som grädde i. De var så grädde som grädde, ja. Fast lite hårdare och lite slämmigare, men de var faktiskt inte jättehårda. Jag tycker de smakar som vanliga mums. Mm. Men det här i är rosa istället för vitt. Mm. Och det smakar lite så här smaksatt, som att det ska smaka jordgubb eller... Hur går det för dig på hörnet? Bra. Som att det ska liksom smaka lite hallon eller jordgubb eller något. Ja. Jag föredrar riktiga original mums. Men jag tyckte de här var goda. Så jag ger de här... Nej, du ska orka allting. Nej. Sen kan du ha kalas efter. Vad ja! Vad ger du dem? 2 tummar upp. Ja, mig fick den 1 tumme upp. Och den får en 7 av 10 av mig. Ja, det sa jag. 9 av 10. Nu är min tur. Nu är den första tur att välja. Igen. Vad vill du ha den? Den här vet jag inte ens vad det är i faktiskt. Den tänker jag. Det här är en kista, scary box heter den. Det är en blandlåda. Oj. Förlåt, jag öppnade den. Det gör inget. Oj. Men jag tycker, jag måste faktiskt berätta om den här. För den här är köpt på Lidl och den kostar typ 24 kronor. Och det tycker inte jag är så dyrt för den här. Och det är då en kista. Den var jättefin här i. Kolla. Och det är väldigt mycket godis. Ja, men vi måste visa mönstret, vänta. Jag vet inte om ni ser nu, men så här ser lådan ut inuti. Så det var ju en väldigt trevlig låda tycker jag. Och så var den då fylld med massa olika godisar. Så den här var verkligen jättevärd pengarna. Men jag tänker att ni får välja en sak här i lådan. Vad vill ni ha? Det finns marshmallows. Sura remmar. Varför fanns det en till gummipåse? Klubbor. Ja, jag tror jag blev lite sugen på en sån här rem. En rem. Jag är nog lite sugen på en sån här. Mm. Så välj varsin. Jag kommer inte smaka av det här, men... Det här är gummibjörn. Jag ger den här lådan tummen upp för att jag tycker att den har värd sina pengar. Nu börjar den här skålen med lite full. För det är väldigt mycket mer saker. Var den god? Bra. Du är så snabb. Det är så får jag smaka en? Mm. Skulle du köpt den här för 24 kronor? Ja, en turkos, en röd. Det var många färger. Och så finns det en grön. Och så finns det en orange. Var de goda? Ja. Lådan får tummen upp av mig. Tummen upp av dig. Tummen upp av dig. Jag säger 20 av 10. Oj, så god. Ja, den var jättebra. Åk till Lidl. Nej, spring till Lidl och köp halloweengodis. Vad vill du smaka nu, Nilo? Jag blev lite sugen på Halloween Super Sour Bones. Bones? Vad är det för något då? Ben. Precis. Och jättesura ska de också ha. Visa framsidan på den. Det är ett skelett här på. Och så ska det då vara benbitar här i. Får jag öppna? Får jag fråga? Får jag fråga er en sak? Ja. Vad ska ni klä ut er till på Halloween? Wednesday. Jag hade sagt det här. Wednesday-karaktär. Vi kommer ju ha liksom, vad heter det? En Halloween-fest på skolan. Mm. Då hade jag sagt att jag kommer vara Chucky då. Ja. Och på vanlig Halloween tror jag tänker vara Michael Myers. Vem är det? Han för de som inte vet. Är det en skräckfilm? Ja. Jag var jättesugen på att låna din direkt. Du vet den här man sitter på en dödskalle på axlarna. Men jag tror att den är lite för liten så jag funderar på att beställa en egen. Som jag ska ha när jag går här busa i godis med. Nu tycker jag att den är för sörlig. Mm, jag älskar surkodis. Jag måste ha en till. Jag måste ha en till. Ja, jag måste ha en till. Nej, nu då. Men... jag kan ta en. De här var jättegoda.
Godast hittills, 10 av 10, tummen upp. Tummen upp. Men lite. Lite för mycket syra faktiskt. Nej, alldeles bra. Vad tyckte du? Var de för sura? Samma som boxen, 20 av 10. Falligt. Nej. Aj. Det slänger skelett på köksgolvet här. Mm. Ja, vad vill du testa? Jag tycker det är kul att ni kommer till mig och går bus eller godis. För mina barn har blivit så stora så de vill inte gå längre. Så då får jag några att gå med. I alla fall. Här är alla. Jag tror att de kommer vilja. För jag vill inte ha mig. Här är alla som brukar inte ha bus eller godis. Jag kommer aldrig bli för stor för att gå med bus eller godis. Du får se. Det är min tur att välja, va? Ja. Jag väljer de här. Som brio. Jag ser inte fram emot dem. Va? Det är typ chips. Ja. Det är som brios chips. Alltså, de här hittade jag på ICA Maxi. Nej, du skämtar. Kan jag få påsen sen? Ja. För det är limited edition. Wow, limited edition. Limited edition. Det betyder att det bara finns en viss mängd. Och sen kommer de aldrig sälja dem mer. Men det här ska då vara häxhattar. Och de smakar sour cream and onion. Nej, det är min favoritsmak. Okej, öppna händerna då. Ge mig mycket nu. Nej, en tack. En liten hatt. En till tack. Var den goda? Ja. Ja, du ser. Vad tyckte du då? Han kan inte svara för han har för många hattar i munnen. Kuga. Han säger att han tycker 10 av 10. Nej. Va? 20 av 10. Nej. 30 av 10. Ja. Okej, skit i Lidl, spring till ICA Maxi istället. Nej, jag ska inte till ICA Maxi. Man får springa till båda två. Ja. Ja. De var goda. Tummen upp. Och mig får de 9 av 10. Ja, tummen upp. Okej, nu är min tur. Nu har vi tre påsar kvar. Det är din tur. Du har alla kommit att få en vart. Ja. Du kommer att få den som blir kvar. Ja, men jag tror jag kommer... Den här. Ja, och det är den jag vill. Inte den jag vill. Nej, vilken vill du ha? Det finns kolor och huggtänder och nötter. Huggtänder, de ser så här. Vampyrtänder. Nu! Vänta, det står Lidl här bak. Ja, det är för att de är från Lidl. Ja, alla de här är från Lidl. Jag kan tala om att allt det här vi köpte förutom chipsen. Det är min tur att öppna. Åh, förlåt. Du kan få öppna min påse sen. Jag ska plocka två andra. Men, vad skulle jag säga? Jo, allt det här blev... Vi har ju mat också som vi ska testa. Och allt det här blev 240 kronor, så det var ganska billigt tycker jag. För så här mycket. De här var goda. Ja. Inte så. Jag gillar ju lite så här sliskig konsistens. Kan du hälla i dem? I vår lilla godisskål här. Som börjar bli full här. Gav ni dem tummen upp eller tummen ner eller vad gav ni? Tummen upp, jag får 10 av 10. Det var en lyckad Halloween-godis-test för dig. Jag sa 9 till en sak. Vilken vill du öppna eller smaka? Jag vill bara berätta en rolig sak med den här. Det här är då kolor, Halloween-kolor. Men det står with Halloween tattoos. Vad betyder det? De har tatueringar i sig. Mm. Så alla de här var så här gnuggisar och det, nu ska du få öppna. Det är nostalgi från när jag var liten. Ni vet när man gnuggar på en... Det finns ju kalla tidningar då. Ja. Jag hade gnuggisar förut. Det här var bra. Så god. Mm. Jag rör inte mig. Jag ska inte röra den. Inte dig, inte dig. Okej, det här är då så här kolor. Med spöken på. Jag tror att de här kan vara lite sega. Vad fick du för tatuering? En katt! Kolla min då. Nej! Spöke. Jag fick det värsta så här läskiga. En vit spöke? Ja, nej, det typ. Var... Ja. Åh, din var cool.
Min var riktigt ett cool. Skelettansikte typ. Fast ja. Jag vet inte om de ser i kameran. Det ser vi på. Vi kör Nilo. Om ni ser det. Visa Nilo. Den här var goda till björn. Men, eller jag vet inte. Var de så goda verkligen? Ja. 20 av 20. 5 av 10. 10 av 10. Vi kör så här. Jag hade inte smakat den. Men jag höjer till 7 för att man fick en tatuering med varje. Det var ändå lite coolt. Oj, jag tappade ett par. Ska vi hälla i dem här då? Mm, häll i dem. Jag kommer dina nötter. Mm. Som inte kommer vara goda. De här jag får behålla sen efter. Mm. Det här är Halloween nötter. Crispies. Ja, chili, wasabi och barbecue flavor. Så ni kanske kommer tycka att de här är lite starka. Skulle du öppna den här också eller? Mm. Ja, det skulle jag. Där höll jag på att faila totalt. Exactly. Nu pausar vi lite för jag ska ropa på kocken. Kocken, kan du sätta på ugnen på typ 225 grader? För vi har ju också lite halloweenmat vi ska testa. Va? Okej, vem vågar smaka den? Inte jag. Vet du, jag tror, vänta. Kolla, den här. Det här är wasabi tror jag. Och vad är det? Den är nog stark. Usch, vad är det säkert. Usch. Mm. Fy. Vad? De är goda! Vad sjukt äckliga! Mm, wasabi var inte god, men jag tror att det här är chili och den kan nog vara god. Usch, jag tror jag smakade varenda en och alla var goda. Och det här är nog barbecue. Ni som är barn, ni ska inte testa den här för den är inte god. Mm. Utan 10-åringar. Ja, men 8-åringar kanske inte ska göra. Så där tycker jag den var, men jag tyckte inte de med wasabi var goda. Ja, jag tyckte också de var jätteäckliga. Den här gången kanske jag ratar den ganska lågt. Som, vad är lågt din där då? Ja, 6 utav 10. Vänta. Om jag får dem ett av ett. Ett av ett? Det betyder ju det högsta poängen. 100 gånger, nej. Ett av hundra, det är jättebra. Ett av hundra, ja. Av mig får de väl kanske ändå 6 av 10. Jag sa. Hörrni, det här var ju allt godis. Nu har vi ju en riktigt bra skål till om någon kommer fråga efter bus eller godis hos oss. Mm. Men är ni redo att testa lite halloweenmat? Ja, så fort den är klar. Ja, så fort den är klar. Vi återkommer om en liten stund. Hejdå! Så, hejdå! Nej, men inte hejdå, för då när det kommer bara vara tjup så är vi tillbaka. Okej, we are back! Vi är tillbaka! Men nu har vi kört här lite omvänd ordning, för i vanliga fall så brukar man äta mat först och godis sen, eller hur? Ja, men det blir lite omvänd, så det blir det här godiset först. Ja, allt godiset som vi har ätit, och nu ska vi gå över på mat. Och först, på den här tallriken, har vi, vad är det för något? Pommes. Ja. Så har vi mögliga ciggenuggets. Nej, ja där. Men nu tar vi först de här pumporna. Och det här är typ som rust eller potatisbullar eller pomfrit eller vad man ska säga. Som är i pumpaformat. De ser ganska goda ut tycker jag. Men jag har ingen salt på nu. Det är spöken och pumpor. Det luktar potatis. Helt okej. Okay. Smakar exakt som potatis. Pumpor. Ah. Nej, vad säger jag? Pommes. Men det hade kunnat varit lite salt på tycker jag. Vad ger ni de här potatisarna? Tummen upp eller tummen ner? Och jag är också lite halvt. Jag tycker att de var goda, men de hade kunnat varit lite krispigare och lite mer salt på. Nu till det här. Jag vet inte varför det här skulle vara halloweenigt, men det här är... Chicken nuggets. Det här är chicken nuggets. Det ser ut som mögliga. Ja, men det är liksom inte format som någon figur. Det ser bara ut som... Vad ser det ut som? Ja, mögligt. Svarta stenar. Det ser ut som små kolbitar, tycker jag. Så himla äckligt ser det ut. Alltså jag får nästan kvällningen bara att titta på den. Men i den här förpackningen, vad fick vi? Väldigt, väldigt djupfrysta såser. Ja, alltså de kommer från frysen. Och det här är currydipp. Och jag tror att det här är alltså, sötsursås tror jag det är. Men jag tror inte vi kommer kunna använda de här för de är helt hårda, det är som isbitar.
Så... Ja, de ser jätteäckliga ut. De var goda. Usch. Testa! Nej, jag vill faktiskt inte ens testa. Det luktar till och med äckligt om de... De smakar inte gott. Inte. Så kolbitar kan man säga. Jag antar att det ska vara halloweenigt att de här är svarta. Väljer jag. Men, den här väljer jag bäst. Okej, okay, tummen ner på nuggetsarna. Jag ger i alla fall lite. Alltså jag vill inte ens ha dem här, de luktar jätteäckligt. Kan vi ta bort dem? Okej, men det var nog alla. Okej, nu har vi testat alla godisar och massa mat. Håller du på att härma mig när jag pratar? Vad tyckte ni var godast? Godisarna eller maten? Godisarna. Ja, för godis, alltså Halloween, det handlar ju ändå mest om godis. Du, är det inte något som missar oss? Vad? Godisskålen. Vart är vår godisskål? Exactly. Vart är godisskålen? Den har bara helt försvunnit. Ja. Alltså, nej men nu. Vad var där? Vad var det där? Gud. Det var ju vår godisskål. Ja. Skumt. Vi måste ut och jaga godisskål. Så jag tycker vi avslutar videon här. Vad ska de göra? Lajka! Skelettet försvinner för. Ja, lajka upp videon så skelettet försvinner. Vi ska ut och jaga vår godisskål. Ja. Så vi ses om några dagar igen i nästa video. Hoppas ni har haft en underbar Halloween. Hejdå! Hejdå!